vår låt, alltså Kulukombo-låten, mm. den var med i Love Island. Nej, plagiat. jag satt och kollade och sen bara, men gud, så då fick jag så här, jag känner igen det, men jag kunde inte koppla det till från var. Och sen bara, det är kul att komma låten. Men den är ju tagen från ett ställe där man kan ta låtar som är så här godkända. Då är det Love Island och köket.se som tar våran jingle. Fy fan. Då? Det är bra. Jag kom precis hem från Krakow. Vi var ju på och besökte Auschwitz. Nej, men vilket var jätte så här, coolt och så här, sjukt att se. Jag hade inte koll på att så här, alltså det heter ju typ Auschwitz 1 och Auschwitz 2. Ja. Men Auschwitz 2 heter Birkenau också. Exakt. Men jag hade inte koll på att ena var ett koncentrations... Alltså jag trodde allting var koncentrationsläger och att man dog där också typ. Jag trodde också det. Men det ena var, alltså Auschwitz 1 är koncentrationsläger där liksom alla män var och fick jobba och sånt. Uh-huh. Och vissa blev dödade där såklart. Men Auschwitz 2, alltså Birkenau, var liksom dödslägret där de skickade folk, alltså kvinnor, barn och sen också män, bara för att dö. Aj, aj. Vi har ju försökt åka till Auschwitz varje gång vi är där, men vi har varit för bakis typ. Ja, ni så... jag har försökt. Ja, men såhär, ja, jag har varit med på ditt försök, ja. Men det har inte gått. Alltså det är ju ganska många timmar och så. Så ja, rekommenderar att åka dit och lära sig lite om historien. Mm. Vi åt också på en Michelin-restaurang som var jättebra och så här, det bästa vi ätit. Mm. Och en så rolig. Hur många rätter? 13 kanske, alltså jättemånga. Mm. Och det var så kul för att kockarna kommer ju fram och så här, presenterar hela tiden. Mm. Och då har jag och David fått så här varsin liten rätt, för de är ju väldigt små. Alltså så här, många små. Och så de presenterar ju allting så himla coolt. Och då har de lagt så här varsin liten rätt. Och sen i mitten så ligger det liksom på en jättefin så här bädd, ligger det som en fiskfilé. Oj. Som är typ glaserad. Och så kommer kocken och så här börjar berätta om den. Alltså som en rå fiskfilé, fast den är typ inglaserad. Såhär sashimi. Ja, na, så man, tänk att du köper en lax typ, en filé i butik. Så här tjock. Och han står och berättar om den här och hur den är tillagad och bla bla bla. Och sen ska han typ gå. Och precis innan är jag så här, men vänta nu, hur ska vi äta den här? För de berättar ju typ hur man ska var äta. Var det bara allting. Pinad? Nej, alltså då dör han av garv och bara, alltså du ska inte äta filén. Jag skulle bara visa fisken. Bara, du ska äta det som är på din tallrik. Och jag har aldrig känt mig så dum. Jag bara så här, jag passar inte in här. Nej. High maintenance and low maintenance. Ja. Men det var väldigt kul. Det är ju väldigt mycket billigare där än vad det är typ i Sverige. Jag älskar Polen. Alltså det är så kul med så här öl. Det är god mat om man hittar rätt restaurang. Ja. Jag tycker det är så trevliga människor. Ofta bra väder när vi åker dit. Soligt. Det var en snöstorm hos dig, eller? Ja, en snabb snöstorm. Men annars var det alltså 15 grader och sol. Så du gick runt utan tröja? Ja. Sen har jag ut den. Free the nipple! Ja. Nej, men man behövde inte ha jacka. Alltså det var jätteskönt. Wow. Mm. Vad skönt. Så bra resa. Ja. Ja, det såg väldigt kul ut. Mm. Kanske en liten bild på den här fisken på vår Insta. Ja, den... Finns den? Kanske, jag ska se. Ja, då får man se. Ja. Själv har man varit här hemma. Mm. Och varit så här, jag var ju på... Enigma är ju vår partner i podden. Mm. Och du och jag skulle egentligen gå tillsammans då på den här releasefesten. Ja. Men eftersom att du var borta så gick jag själv och jag tog med Harris som stöd. Och då skulle jag ju intervjua alla artisterna och mingla och sådär. Och det gick jättebra. Blev kompis med några artisterna. Och sen så var ju Daniel Norlin där också som vi jobbar med. Och sen var ju Henrik Helbe, vår favorit, var där. Han var så här: hej! Jag visste inte att han skulle komma. Jag var så här: hej! Så jag intervjuade honom också. Intervjuade han Ginger Jompa. Mm. Som är tiktokare. Så det var kul. Alla känner ju alla där, så man blir ut, alla är så här, tiktokare, hänger. Så här. Man typ så här, vet vilka varandra är, men man har aldrig träffats. Men jag har ju hälsat bara, hej! Ja. Och sen var jag tvungen att intervjua alla. Så jag har så och sen Sebastian från Idol, som uppträdde. Jag vet nog inte vem det är. Jag kan visa. Jag kan lägga upp en bild på mig och honom på vår Instagram. Han är så gullig, han är 19. Han uppträdde och var så duktig på att sjunga. Vi blev så lite kompisar. Och sen så då blir det en utgång.
Och jag kan säga så här, det här var min, alltså så här, det var som att jag var så här, jobbade med att vara på nattklubbar. Som att jag var en promoter. Vandrade nightly. Ja. Som är den appen då som Henrik har. Ska jag säga klubbarna du var på? Mm. Det är som Lady Gaga som är så här, nightclub, bus, plane, nightclub. Bus, club, another club, another club, plane. Vi var först på Café Opera, där Enigmas releasefest var. Mm. Sen, jag har skrivit upp för jag kan inte komma ihåg. Nej. Sen Bansch, som var så kul. Alltså, min kusin var med. De brukar ha lite så här rave klubb ja, där. Ja, det var så här värsta, jag har inte varit där på så många år. Verkligen tips till alla. Bansch, var så nice. Sen Oxid i så här 3 minuter gick in så här, för ingen kom in, då var jag Harry som kom in. Mm. Ingen kille, alltså de hatar ju killar där, jag vet inte. Så var vi där och var så här, oh, fest. Sen Soap som är vårt gamla hak. Älskar där Soap. Du är portad. Ja, jag är portad men jag tar mig alltid in. Ja. Så vi gick in där och hade så kul. Jag minns inte så mycket, men jag minns att jag dansade så här, wow, headbangar, bra musik, du vet. Mm. Sen Spybar. Och dit går man ju. Mm. Och så här, I die. Kom hem 6. Bra jobbat. La mig 7. Vad gjorde du i en timme? Jag kan säga så här, jag kan berätta. Vänta, har jag glömt? Vänta, 1, 2, 3, 4, 5. Nej, jag glömt ett ställe. Jag var också på East och träffade Angelo. Ja. Så det la vi till. Ja. Okej, anledningen till att jag var upp en timme är för att jag träffar Felix lillebror ute. Han och hans här kompis. Mm. De hänger med oss hela kvällen. Jag fick fråga honom så här, för vi var på släktgrejen efter jag. Vad var du med någonstans? Han, jag vet inte. Ingen minns någonting, för alla var så fulla. Sen tappade jag bort honom på Spy, för vi var ett stort gäng. Då har han gått till Max, ätit. Hans mobil har dött. Han har gått tillbaka till Spybar, för han blev utslängd från Spy, för att han var så här full. Står och väntar och hittar mig och bara, hjälp! Och jag är så här, hej! Så går jag med honom till Max. Och så köper jag mat till honom. Han är så, jag har ätit. Jag är så, haha. Då är du så här vårdnadshavare. Ja, och precis när jag har beställt en taxi till oss, då dör min mobil. Nej. Så att jag fick så här avgift, så här, 75 kronor, för jag inte åkte. Dåligt. Då hittar jag en så här person som så här kör och säger, kan du köra mig till bankomat? Ta med hans lillebror. Jag säger så här, du kan sova på min soffa. Vi kommer hem. Då ligger Harry så och sover hemma hos mig. Hon lämnade festen vid 3 och var så, jag orkar inte festa mer. Hon åker hem till mig och sover. Så vi 3 så här, hänger lite en timme. För att han var så full så han kunde inte sova. Du är alltid the last man standing. Du är liksom kvar själv för att du verkligen inte vill gå hem ibland. Jag är så här, jag kommer inte hem. Nej. Men det är för att jag inte är så full som alla andra. Så jag blir liksom inte, alltså så att jag typ så här, måste gå hem. Jag är typ så här, hej hej. Nej men så det var det jag gjorde. Kul. Ja, så jag festade galet. Jag mådde så här, jag var bakis 2 dagar. Ja. Alltså jag blev, utomlands blir man inte bakis på samma sätt. Nej. Alltså jag och David drack ändå, vi var ju på sån här vodkaprovning i Krakow. Så vi drack alltså 6 shots var, så här snabbt. Det är hur långa var de, men hur mycket var det i? Jag tror 4 det var kanske. 3 eller 4, ja. En bild på det i vår podd. Ja, men nej, på vår Instagram. Ja. Man fick välja olika smaker, det var så kul. David tvingade mig välja aprikos, alltså jag ville dö. Det är min vardag, det smakar så konstigt, eller? Ja, men vi facetimade ju er efter det. Så vi var ju... Har jag alltså, facetimat dig? Nej. Ja, du och Harry slog bakis. Och jag drack en matcha drink och margarita samtidigt. Ja. Och en till rolig sak är att vi, när vi var fulla, då var vi så här inte så hungriga. För vi hade ätit sen lunch. Så då går vi in på en restaurang och ska äta bara efterrätt. Aha. Så då beställer vi så här varsin crème brûlée. Men då tyckte vi att det var så gott. Så då ville vi ha en till. Såhär fulla. Var. Ja. Nej, en till var. Ja. Och då skämdes vi så mycket så här till servitrisen. Så då säger jag så här, I'm pregnant. Och så att jag är gravid. Så här, för det är så det bra är att köra gravidkortet. Ja, men vi är ju också dyngraka här. Nej, så här. Hon är såhär, okej. Okay. Nej, vänta. Fattar inte hon att du är full gravid? Jo. Och då så, hon är såhär, oh my god, congrats. Och hon då, tror att du är så här konstig bara. Ja, då ska vi beställa. För då vill ju vi ha lite andra efterrätter. Så då säger vi så här, vi ska ha så här lava cake. Då säger hon, du får inte äta det när du är gravid. Jag nej, bara, du. Ja, då hade jag sagt så här, for him. Då hade jag sagt så här, we have different laws in Sweden. Nej men jag vet inte, varför får man inte äta lava cake? Hon ville testa det. Då sa jag så här, han ska ha lava cake. Pekar på David. Och sen åt du smyg så här. Ja, jag åt så här, från hans. Varför får inte du ha lava cake? Nej. Och varför ska hon bestämma? Så fick jag beställa en till crème brûlée. Så då åt vi 3 crème brûlée och en lava cake. Apropå crème brûlée. Oj, fransk. Ja, jag pratade med Harris nu för några dagar sedan om att mammor säger
allting, alltså olika saker som är på ett annat språk i den dialekten, så här, Seattle, ja. New York. Nej, alltså min mamma kan inte uttala något. Och då har jag en lista på saker. Ja. Harry Potter, säger hennes mamma. Och så som jag sa, New York och Seattle. Ja. Så vi tog en så här, trip i Miami och sen åkte vi till Seattle. Och det är så mammigt. Men det är så här, ja, så här Hollywood-mamma typ. Ja, och det är alltså städer och märken som mamma ja. Gör så här med. Och min mamma, när vi kom på det här, var mamma med. Och då sa hon så här, jag har inte gjort det på olika så här brand. Och så, och vi var så här, nu sa du. Ja. Ja. Men det är ju som folk som har bott i så här UK i så här en månad och ska prata så här brittisk engelska. Det är så ick. Ditt ex som bodde i London i så här 3 månader och mitt ex. Ja, vilket typ första som jag känner. Första som jaha. Va? Har du kommer inte du ihåg när han pratade engelska? Alltså han pratade som att han var straight out of Harry Potter filmen alltså. Harry Potter. Ja, ja, alltså det var så pinsamt. Alltså, att, så nej, för då, jag minns att han blandade att det blev amerikansk och brittisk remix. Ja, jag minns bara alltså grov brittisk och jag var så här. Oh. Ja, men jag spelade att han så här. Ah. Dörr. Ja. Ja, men så det är en liten spaning att mammor gör så. Ja, håller ni faktiskt med? Gör era mammor så här. Om ni håller med, snälla kommentera om ni kollar på YouTube. Kommentera vilka ord era mammor säger på engelska. Mm, faktiskt. Och om ni kollar på någon annan ställe, så här, DM oss vilka ord. Ja. Har vi några tittarfrågor? Nej, jag skojar. Lyssnarfrågor. Har vi några lyssnarfrågor? Ja, det har vi. Vi har en lyssnarfråga som jag kommer läsa upp nu. Har vi bara en? En bara en som jag har. Redo. Vi har ju en som du svarade på, den kan vi också ta. Ja, okej. Okay. Hallå, jag har en viktig fråga. Alltså jag har alltid trott att man inte behöver fråga om att bli tillsammans med någon. Men nu vill jag det. Hur ska jag fråga? Då har ju han kollat podden och hört när Felix skulle fråga mig. Ja. Och jag vill bara poängtera, man måste inte fråga med en stor gest som nej. Felix gjorde. Han gav ju mig så här ros och så här. Nej men så här, man måste inte fråga. Men det kan ju vara skönt att veta. För det är lite konstigt om man så här, är ni ihop eller inte? Ja, jag vet inte. Men så här, jag tycker att det finns 2 steg i det här. Mm. Steg 1 är att säga, är vi exklusiva? Vilket innebär att man inte dejtar eller har sex med andra. Och det är ju ganska lätt att ta upp. Eller hångla med, alltså man får inte hålla på med någon annan. Nej. Och då säger man bara så här, ska vi bara träffa varandra? Och säger man ja. Eller man fråga så här, träffar du andra? Jag vill bara veta om jag behöver testa mig. Eller att man liksom kör den approachen. Och då kanske den säger så här, ja alltså, det gör jag. Och då kanske man får ta ett beslut efter det. Men om den säger så här, nej jag träffar bara dig. Då kan man säga, men ska vi göra så att vi bara träffar varandra? Ja. Mm. Det är en ganska bra opening. Sen kan man antingen då som ja, men Felix gjorde, göra liksom en gullig grej av det. Han sa typ såhär, vill du bli min pojkvän? Vill du bli tillsammans med mig? Vill du bli min flickvän? Mm. Och det gjorde jag till en värsta grejen som en rolig sak. Ja, exakt. Man kan ju säga mer så här, vill du vara min flickvän? Bara random, man vill inte göra värsta grejen. Ja, David frågade också mig alltså vid 12-slaget. Mm. Eller nej, jag frågade honom innan, precis innan det blev 12. Så här, vill du bli ihop? Och då var han så här, nej. Och då var jag så här, alltså jag var så offended. Varför sa han så? Nej, för då så blev det 12-slag. Och då sa han så här, vill du bli ihop? För han ville vänta till så här 2020. Det sjuka är att vi gjorde samma sak, jag och Felix, som dig och David. Och Adam, inte så med det. Ja, men helt rätt. Vi gjorde samma sak. På nyårsafton så sa jag så här, är vi exklusiva nu eller? Och han bara, ja. Han bara, vad är det? Jag bara, EB. Han bara, nej men jag bara, vi träffar bara varandra. Han bara, det gör vi 100%. Mm. Så vi har exakt samma med våra killar. Men jag har ju tyckt att det är kul att jag och David har årsdag på nyår. För att det är så här festligt. Men vi har ju årsdag 1 januari när man är bakis. Nej, ni får ändra. Ja. Vi räknar från när vi träffades första gången. För det var fel så att han blev kär i mig första gången kastat. Ja, alltså jag och David brukar oftast, eller så här, vi firar inte årsdag så. Men vi brukar oftast göra något mysigt också dagen vi träffades. För det är exakt i slutet av juli. Mm. Och då är vi typ alltid i Grekland. Mm. Så då kan man göra något lite mer mysigt. Mm, det är så mysigt. Men en annan take på det, om du inte vågar fråga rakt ut, är att du kan be någon av dina vänner fråga så här, är ni ihop nu eller? Mm. Alltså inför båda. Mm. Så då måste ni svara så här, är vi? Och så bara, ja, det är vi. Ja. Så kan man göra det. Där måste man göra om man känner sig hyfsat säker. Ja, exakt. Ja, så det är en risky. Men sen kan man också säga till partnern när man är själva, så här, bla bla bla, frågade om vi är ihop, är vi det?
Typ så. Exakt. Vi kanske pratar om det. Typ. Ja. Men det var bra tips. Ja, jag tycker det var så bra tips. Ja. Ja. Okej, nästa fråga. Då måste jag ta bort flygplansläge. Sen har vi fått en liten uppföljning av en tjej som tidigare skrev till oss att hennes kille typ swishade tjejer och det var lite... Pratar om folk via Snapchat. Min, och ni som följer oss och kollat alla, eller lyssnat alla avsnitt, ni kommer ihåg det här. Mm. Och vi tipsade ju om att så här, spring. Ja, dumpa honom. Ja. Han swishade tjejer pengar. Ja, det var lite oklart. Vi hade liksom inte all info, men vi tyckte att han kändes red flag. Mm. Och nu har hon skrivit så här. Hej, uppdateringen om ert svar i podden är att han har tagit bort det där kontot han swishade tjejer på. Men nu har han börjat gå igenom min mobil på natten samt även börjat ta emot meddelanden från andra tjejer på Snapchat. Han är också väldigt personlighetsförändrad och säger att jag är oklar. Han säger även emot mig om saker och ting, vilket gör mig irriterad. I början var allt superbra mellan oss, men nu blir det bara mer och mer. När vi skulle sova och jag var ledsen sa han, lägg på dig en filt då. Och vi har varit tillsammans i snart 1,5 år. Vi svarade ju henne redan, men vi kan läsa upp ditt svar. Jag svarade så här. Det här låter inte som någon toppenkille tyvärr och det är väldigt tydligt att du förtjänar bättre. Vi förstår att det såklart är jobbigt när man är i det, men han känns, och att han känns som the one just nu. Men vi lovar att det kommer komma bättre killar. Tänk hur du hade rådgivit din bästa vän i den här situationen och behandla dig själv i enlighet med det. Så bra svar. Det är exakt det jag vill säga. Period! Alltså det finns ju ingenting som verkar bra med honom. Nej, ja. För att annars hade hon kanske sagt så här: han gör det här och här, som han behandlar mig så här, vi är så kära. Men exakt. Det verkar ju inte vara någonting kvar där som hon känner att hon kan, känner att det är värt att stanna för. Nej, exakt. Och det finns ju verkligen så många bra killar. Man märker verkligen det när man har en bra kille. Mm. Så här, shit, hur kunde jag settle for less? Mm. Alltså. Mm. Men på tal om det så... Jag såg en video om en tjej som gjorde så här put a finger down if, och så var det olika anledningar. Mm. Och om man tog ner liksom x antal fingrar så borde man göra slut. Så jag har dels skrivit ner lite av det hon sa, men också skrivit ner egna tips. Mm. Som jag har tänkt på. Och anledningar till att man kanske ska reflektera över om man ska göra slut eller inte. Så. Är det här ett test på mig? Ja. Yes. Och det är mycket av det här som du har gjort i dina tidigare förhållanden ganska tidigt. Red flag. Som har slutat med att du i slutet har gjort slut. Ja. Okej, så den första är att du har gjort en pro eller con-lista. Det har jag. Exakt. Och det behöver man inte göra om du genuint verkligen gillar någon. Nej. Det betyder att man tvivlar. Exakt. Och det har jag inte gjort med fel exempel. Nej, alltså vi hade ju aldrig gjort det på David och Felix. Det finns inget att ha på con. Nej. Men det är klart det finns dåliga saker, men... Nej, så jag har inget nu. Att man ens behöver göra en sån lista säger ju ganska mycket. Exakt. Nummer två är, om du har börjat sätta deadlines, så här, om det inte har blivit bättre till efter den här resan, då måste jag göra slut. Mm. Menar du till personen eller i sitt huvud? Nej, i sitt huvud. Mm. Det gjorde ju du också mycket. Exakt. Så här, jag väntar och ser efter sommaren kanske det blir bättre. Exakt. Mm. Verkligen sant. För då slösar man bara tid. Båda verkligen, tid. Verkligen. Om du upplever att du inte kan ta upp saker utan att det ska bli världens konflikt. Mm. Alltså du kan inte ta upp hur du känner. Nej. Hur du känner, gudstråk. Nej, men saker som du känner att du stör dig på eller blir ledsen av eller liknande. Och att du typ nästan är lite rädd för att ta upp saker för att du inte orkar bråka. Mm. Verkligen. Och så här, spring. Ja, ja. Alltså det är inte ett bra förhållande. Nej, det är så psykiskt påfrestande. Ja. Sen, om du sitter och tänker hela tiden på anledningar till varför du är ihop med den här personen, eller ska vara ihop. Mm. Att du liksom rationaliserar det. Att så här, jo men han är ju så himla snäll. Eller, vi har ju kul ihop när vi gör det här. Eller, ja men jag är ju i 30-årsåldern och det här är en bra kille för mig. Att då man, är det nog inte så rätt liksom. Nej, för du ska ju inte sitta och tänka på allting konkret. Utan så här, känns det bra så känns det bra. Mm. Man får känna efter. Ja. I sitt hjärta. Sen, såklart, om han typ slår dig, ja. Fast det känns bra ändå, då ska du ju inte vara med någon. Men man får känna av där. Och förhoppningsvis så kanske inte känns bra då. Nej, precis. Sen om du inte litar på din partner. Och det kan såklart bero på tidigare förhållanden. Och det är klart att man kan... Man kan ha trust issues, men det ska vara ändå i grunden... Mer än liksom, vadå, 50% skulle vara att man litar, alltså 80% typ. Ja, det är klart man aldrig kan lita 100% på någon.
Men om du känner att varje gång personen går upp på krogen eller gör, inte svarar på telefonen, att du får en klump i magen, då är det ju någonting som är fel. Exakt. Och det är inte ett hälsosamt förhållande. Och då kanske du inte heller ska vara i ett förhållande om du känner så och du har ingen anledning att känna så. Exakt. Alltså om din partner inte har gjort någonting för att du ska känna så, men du gör det, då kanske du ska ta tag i ditt problem och prata med någon innan du är redo att vara i ett förhållande. Exakt. Ingen orkar vara med någon som är så. Nej. Sluta ha trust issues. Eller så här, ha det men jobba på det och få bort det. Ja, men så här, om någon vill vara otrogen mot dig så kommer den vara det. Och det kommer alltid fram. Så att det är så här, det är ingen idé att man oroar sig eller försöker kontrollera någon. Det är som att gå runt med paraply när det inte regnar. Exakt. Och jag tror nästan att man kan nästan driva någon mer till att vara otrogen om man är för kontrollerande. Mm, 100%. Sen den här sista då. Om du kommer på dig själv att ursäkta personen hela tiden för vad den gör. Mm. Nej, men han gjorde bara så för att han var full. Eller han brukar inte göra så. Till vänner och familj. Exakt. Eller till dig själv i huvudet. Ja, ja, men båda. Verkligen. Och sen den sista. Om du känner att du behöver ändra på dig själv för din partner. Mm. Det är klart att man kan ändra. Inte till det bättre alltså. Så här, visst, om du blir bra och du liksom... Fast ändå, jag kan tycka så här. Det är klart att om det är en dålig vana du gör. Så här, du... lägger aldrig dina strumpor i tvättkorgen. Det är klart man kan ändra på det. Mm. Men så här, att du ska behöva vara någon annan personlighetsmässigt. Mm. Någonting, vi säger att som du som är väldigt mycket och högljudd och gillar att liksom göra mycket saker. Om du då ska ha någon som vill liksom lugna ner dig. Ja, det har hänt mig och det funkar inte. Nej, och det är ju en väldigt stor del av din personlighet. Exakt. Så det behöver inte handla om huruvida det är någonting bra eller dåligt, utan bara så här... Så ha någon som gillar dig för den du är. Mm. Sen kan man ju utvecklas lite tillsammans. Men... Exakt. Jag menade mer så här, dricker på vardagar hela tiden. Alltså så, då är det kanske bra om någon hjälper dig. Ja, exakt. Såklart. Men det var inte det som var the point. Liksom. Mm. Nej. Jättebra lista. Eller hur? Det här borde ni verkligen ta åt er av om ni känner att ni är i en sån situation. Mm. Det känns som att det är många som gör slut just nu. Som gör ju slut just nu. Ja, det tror jag. Men det är för att det är så här dåligt väder. Ja. Är du en bed or couch person? För jag såg det här på TikTok. Oj, vad, det här har inte jag hört. Min kompis Ida Maria skickade den här TikTok till mig och skrev, du är bed person. Och det är så sant. Jag så här bor i min säng. Är det om man gillar att chilla i sängen eller i soffan? Ja. Oj, alltså jag tänker spontant att jag är en sängperson. Nej, men jag är typ inte det. Du är couch person. Ja, för att jag... Alltså, jag tycker att det är skönare att ligga i sängen. Ja. Och jag har absolut inga problem att äta i sängen. Alltså, det gör jag så här grovt. Och David är så arg på mig för det. Men jag ligger typ i soffan. Alltså, om jag är hemma och chillar så ligger jag alltid i soffan. Mm. Men jag jobbar också hemifrån från soffan. Ja, jag gör allt. Jag chillar i sängen och jobbar i sängen och allt i sängen. Mm. Men ibland så när jag känner så här att jag vill så här treat myself, då går jag typ in till sängen. För att jag gillar det mer. Mm. Så jag vet inte varför jag är i soffan. Det är psykopatbeteende, för att jag är bad person. Alltså det är jag inte förvånad över. Felix sa att han är 50-50, men det får man inte vara. Man måste välja. Men din soffa är inte heller så skön. Nej, den är bara så här prydnad typ. Jag tror att du hade varit mer couch person om du hade liksom en annan soffa. Aldrig någonsin. Och du har tv i ditt sovrum. Mm. Och inte i vardagsrummet. Mm. Men jag har tv i vardagsrummet och inte i sovrummet. Jag kollar typ aldrig tv. Inte jag heller, för jag ser inget. Nej. Så då måste jag ha glasögon. Och jag så här, har en kanal. Nej. Vadå, du har väl en Chromecast? Alltså jag har kommit på en rolig sak gällande tv. Mm. Jag har, är så här, Snake. Jag betalar inte för en enda streamingtjänst. Inte jag heller. Och jag har alla. Jag med. Eller grejen är att jag har alla via David. Och han har alla sina via folk. Jag har vissa via så här, connections via min så här, familj. Sen via vänner och så här, Felix. Ja, jag har alltid haft via andra. Tips är att byta med vänner. Så att jag och Utter, min kompis. Mm. Jag och min kompis har alltså bytt. Så han har min. Och så gav han sitt lösen till sin. Ja, det är smart. Men jag gav alltså min familjs. Jag betalar faktiskt för Spotify själv. Inte ens jag det, nej. Nej. För pappa har ett så här familjekonto. Mm. Så hela familjen, man får typ så här 5 automatiska. Ja. Men jag hade ändå inte gjort det. Jag hade här hittat någon. Ja. Jag vill inte dela Spotify med någon. Nej. För jag vill inte att den ska se mina listor. Ja. Så det är, vill jag bara säga, är en så här wow, smash. Mm. Jag är inte förvånad att vi gör så. Nej, snakes. Red flag snake. Jag säger alltid till David så här, kan jag få din mobil för jag ska streama? Ja. Jag har precis lärt mig hur man streamar.
Vad bra. Då har så här, mitt ex döpt min så här, tv och min så här, alltså sovrum till så här, garage. Va? Varför då? Det var ganska kul faktiskt. Ja. Alltså not bad for a boring person. Ja, verkligen. Nej, men, han har så alltså bytt, så här, den heter så här, garage. Jag är så här, va? Finns för sig, varför heter den här garage? Ja. Jag kommer i alla fall, på tal om ingenting, ge ett så bra tips till folk som har lite så här OCD som jag, när man packar till resor och sånt. För jag håller på och packar till Bali, och då ska jag ändå vara borta i 2 veckor. Och där har jag med mig alltså endast en ryggsäck, som en så här backpacker. Och då måste ju jag såklart minimera alltså antalet packning, vilket gör att jag måste planera varenda outfit. Ja. Och jag har hittat det bästa tipset som jag såg på TikTok, givetvis. Du vet den nya funktionen när man kan, du tar en bild på dig själv i spegeln med en outfit. Ja. Sen kan du kopiera ut dig själv så att du blir liksom utklippt. Nya iOS. Ja. På iPhone i alla fall. Ja, och så klistrar du in det. Det är kanske Android Boys som kollar, då kan inte ni göra det. Jag kommer lägga upp en bild på det här på vår Instagram. Men jag ska visa dig här in real life. Mm. Och då kopierar man liksom så att man bara klipper ut ens kropp med outfiten. Mm. Och sen kopierar man in det i anteckningar. Ja. Så jag har alla mina outfits med bilder i mina anteckningar. Jag såg det här på TikTok för ett tag sedan och oj. Vänta. Nej, det här är sjukaste jag har sett. Kan jag zooma? Eller grej, man måste printa och zooma. Ja, man kan zooma. Ja, men jag har ju printat. Det här är... Oj, vad fin den här var. Ja, tack. Vänta, låt mig bara kolla lite snabbt. Ska du ha med din nya Adore-klänning till Bali? Ja. Här är du naken typ. Ja, men den där kommer... Jag kommer ta bort några innan... Whore! You can't put this on the internet! Det var en sån här genomskinlig beachdress som inte jag hade något under. Du håller alltså för dina bröst? Ja. Jag tycker om alla de outfitsen. Mm. Visst är det här så smart? Jag har så här Adore och Shein. Ja, det är så här, allt trash och lyx. Ja. Nej, men jag har sett det där på TikTok, men absolut inte orkat göra det där. Så jag ger så här cred till dig. Men det var inte ens jobbigt. Tänk, jag bara testade en outfit, fotade den och sen la jag in. Och sen började jag eliminera några när jag såg alla så här överblick. Var det så här, usch vad ful den här var. Oh, wow, så det är verkligen tips. Ja, för då behöver jag bara packa det här och sen kan jag bara kolla. Hmm, vad ska jag ha idag? Kollar på bilden. Wow. Tar upp det i väskan. Kaos om du glömmer en sak. Ja, men det är okej. Alltså jag kommer ha mer outfits än vad jag behöver. Då ska du så här bära en väska så här i djungeln typ. Jag vet. Apropå bära, när jag tappade min... vi skulle hit och spela in för några veckor sedan. Då tar vi med oss alla våra protein-protesti-saker för att vi ska ju spela in samarbete och så. Mm. Jag tar Axel Arigato papppåse och lägger allting i min dator och så här, allting tungt och tänker så här, det här håller för jag litar på Axel. Nej, alltså jag tänker att de bara har klistrat längst ner bara lite för att det ska se snyggt ut. Ja, okej, okay, i efterhand kände jag att det var dumt. Ja. Men då kände jag, gud vilken bra påse. Bär den så här, håller den så här snyggt så här över whatever. Så snyggt. Ja, men så här, jag håller en slarvigt så här, över armen liksom. Och det är också snöstorm. Det är snöstorm, det är snöar. Jag har alltså fixat mig fint och har paraply har jag också ju. Och den här och du vet, min väska. När paraplyet åker åt fel håll och man måste så här. Och sen så går jag och mitt på halva vägen vid Sankt Eriksplan. Kras säger det. Allt jag har åker ut på snön. Alltså jag pratade med dig i telefon här. Och du var så arg. Nej, fast kommer du ihåg att jag var sansad? Ja, först var du sansad. Sen blev du arg. Ja, ja först var jag. För jag hade inte PMS eller någonting. Nej. Och då sa jag till dig så här. Nu har jag råkat tappa allt jag har. Och det är lugnt. Ja, då var jag så här, varför är du så lugn? Du var så här, vad är det som har hänt? Jag var så här, jag måste keep calm. Sen började du inse alltså problematiken. Nej, för att sen började det göra ont i armarna. För så här, jag var tvungen att stoppa tillbaka allt och bära den diagonalt. Så att som en bebis typ. Som en typ pizza. Alltså jag så här höll den, för det var hål på båda sidorna. Då fick jag balansera upp så här och gå i snöstorm. Och jag höll paraplyt uppe. För mitt hår kan inte vara fullt i podden. Nej. Och jag är så här, jag har panik. Sen börjar jag bli mer och mer arg. För du vet när man så här ont. Så blir man så här arg. Jag får ta pauser mot väggar. Nej.
Och sen blev jag så arg på dig. Du sa, ja, nu lägger vi på. Jag var så, ja, jag blev arg på dig då. Ja, och jag var så här, jag var så här, förstår du inte mig att jag ont? Och då sa du så här, jag var bara arg en gång. Jag var bara arg en gång under 7 minuter. Då ville jag ha så här cred. Sen när jag la på var jag så här, okej, okay, jag förstår. Ja, för jag var så här lugn i början. Jag försökte. Jag höll ut till det sista. Och vad hände då? Jag går med den här pizzan hela vägen. Den här, ingen skämt nu, den här vägen kanske 25 kilo. Alltså det var tungt. Ja. Precis när jag är framme, då viker sig armarna. Alltså jag skämtar inte. Jag hade träningsverk i 3 dagar efter det här. Och precis när jag ska slå koden till porten, då viker sig armarna. Allt faller ut på snön. Och jag bara stod så här, jag tar en bild till podden. Bra. Så jag tar en bild på det här. När jag och det såg typ mindre knasigt på bilden. Men det var alltså kaos. Vet du vad jag gör? Nej. Jag öppnar upp porten, tar paraplyt, lägger det upp och ner och börjar lasta in saker i paraplyt. Oj, vad smart. Ja, som en liten... lösningsorienterad. Ja. Och så tar jag så här upp och bär in så här i studion med det här paraplyt. Ja. Men paraplyt vek sig så att på sidan åkte det ut en gång. Bildbevis på det här på vår Instagram, tack. Ja, jag kommer lägga upp bild. Och det var det mest dramatiska som jag ska bära. Men du ska bära helt så här Bali-packning. Ja. Alltså meanwhile, det där hände dig, så såg jag ut som alltså en hemlös person. Vi har ju bild på det, ja, också. Ja, det kommer läggas upp en bild. När du såg ut som... vem var det vi sa? Alltså typ mästerkatten i stövlar möter hemlös. För att jag... det var ju som sagt snöstorm. Och jag hade en vanlig outfit. Alltså så här, typ en svart tröja och svarta kostymbyxor. Men de är väldigt långa på mig. Ja. Och det var ju så slaskigt ute. Slask. Så jag har liksom stoppat in så här lösa byxor i mina skor. Så att jag får så här ballongbyxor. Ja. Och sen hade jag Davids jättestora jacka och en Ikea-påse. Det var ju smart av mig att ta. Så att jag såg alltså homeless ut. Ja. En sak jag vill bara säga. Klockan är alltså 22.30. Alltså jag är så trött. Men ögonen är så här. Alltså klockan är alltså halv... Nej, vad har du för larm? Laser! Jag ska lasa mig idag, men det kommer inte in. Och jag ska göra browlift och lashlift. Ja. Jag är så stressad. Klockan är 22:30, jag vill bara gå hem. Alltså ni får nöja er med ett kort avsnitt, jag orkar inget mer. Nej, vi är utbrända. Ja. Det här är vår dröm att prata. Nej, jag vet. Men lite. Men tack, vem är veckans babe? Oj, nej, alltså vet du vad? Jag känner så här, ingen är veckans babe den här veckan. Varför det, ja? För att jag inte vet. Harry Potter. Ja, alltså, Harry Potter. Man älskade ju Harry när man var liten och var så här kär i honom. Ja. Men nu känner jag så här att man får, han var så jobbig. Men okej, Harry Potter får vara. Han, vet du vad han känns som? Ja. Lättkränkt. Men han är det. Han är så här, Hermione! Ja, och så vill han vara så här hero alltid. Usch, fast jag tycker ändå han är så söt. Nej, vet du vem jag... Får jag säga vem jag älskade Harry? Ja. Snape. Alltså finaste Snape. Protect him at all cost. Jag är så trött på honom. Nej. Han är fucking drama queen. Och han är så han behöver sola. Jag hade legat med Snape. Ja, jag vet. Bara för att vara snäll. Jag tror jag hade legat med. Så Hagrid. Råttan i Harry Potter. Han som, han är äcklig. Jag typ legat med Hagrid. Nej. Är det han äcklig? Nej, alltså jag älskar hans personlighet, men... Nej, du vet han som... Han är ju den starkaste trollkaren, för han kan göra trollkonster utan en stav. Det är sant. Men vet du vem jag hade legat med? Nej. Han som är så här, har en bokrelease. Och han är så här min killtyp typ. Han är guldlockkillen. Ja, och han har så här, såna här små grejer som flyger överallt och försöker vara så här känd. Han hade legat med. Jag vill bara säga att jag hade en gång en chef som var alltså, exakt som honom i personlighet. Ja, för han är en speciell personlighet. Så här, låtsas att han kan allt. Och är så här... Vet du om han är som? Nej. Han som var veckans babe för några avsnitt sen som är lökkillen. Ja, lite. Ja. Ja, men fuck you, I love you. Fuck you, I love you. Puss på er, guys. Nästa gång ni ser mig kommer jag vara brun. Nej! Jo! Inte hota mig! Inte hota mig! Gun to your head.